V4, dessa kohundernas så har vi adar. Här har vi 3x, subtraherar med 12, är lika med 15. Sen adderar vi med 12, båda led. Så att den här är 0, så har vi 3x, är lika med 27. Dividerar vi med 3, så har vi x är lika med 9. Ni kan testa eller sätta in värde på x så att ni kontrollerar det rätt. B. 6,5x adderar med 8 subtraherar med x är lika med 74. Så har vi. Vi samlar 6,5x subtraherar med x så blir det 5,5. X är därmed 8 är lika med 74. Om vi subtraherar båda led med 8 så har vi 5,5. X är lika med, vad blir det? 74, det blir 66. Dividerar vi med 5,5. Och då får vi 66 dividerar med 5,5. Nej, vad sa vi nu? 66 dividerat med 66 dividerat med 5,5. Ja, det blir 12. Det vet inte jag vad som har hänt där. Så x är lika med 12. Vi tar en annan penna, så vi tar c. Ser c. 3x dividerat med 5 adderar med 13 är lika med 19. Vi börjar med addition och subtraktion hela tiden, så vi börjar med 13 genom att subtrahera båda led med 13. Så har vi 3x dividerat med 5 är lika med 6. Om vi multiplicerar båda led med 5 så har vi 3x är lika med 30. Om vi dividerar båda led med 3 så har vi x är lika med 10. Vi tittar på d. 5x subtraherar med 4 är lika med 3x subtraherar med 5. Om vi börjar med addition och subtraktion först så har vi samlar vi konstanterna, 4 där, adderar vi 4 båda led, så får vi 5x är lika med 3x subtraherar med 1 då. Och sen 3x är det minsta av 5x och 3x, så det är den som vi ska göra till 0 genom att subtrahera båda led med 3x. Varför gör vi den minsta? Därför att vi vill undvika negativa tal. Så vi har 2x är lika med negativ 1. Om vi dividerar med 2 så har vi x är lika med negativ 1/2 eller 0,5.